Tjena. Förra videon startade vi med en liten 48 timmar tidigare rubrik kan man väl säga. Och nu kör vi 14 dagar senare rubriken. Då är vi på väg till en ny tävling. Vi ska försöka att försvara SM-ledningen uppe i Östersund, Åretrakten där, Bydalsfjällen. Så ja, jag är på rull helt enkelt. Torsdag kväll. Har en liten bensträckare här i Lesjöfors. Hade tänkt mig köpa lite godis inne på Coop. Men här stänger de tydligen klockan 7. Vi vevar igång maskinen och så åker vi en bit till. Tog mig en liten bit idag i alla fall. Kom upp till Orsa. Och nu har jag slagit läger för natten. Och så här har jag det på kvällen. Dukat ner sängen så den är redo. Plockat fram godsakerna. Och riggat upp med lite YouTube-film. Jag kan nog klara mig ett tag. Framme i Bydalen här. Fått upp tältet och börjar på att rigga med allting. Bilen blir jävligt dammig på vägen hit så jag har ett litet tvättprojekt framför mig. Men ja, det känns bra att vara i tid. Jag tror klockan är 3 på fredagen. Så. Det finns gott om tid att kika på backen och göra i ordning allting så att man kan gå ut lugnt, slippa stressa, så det är skönt. Men först en liten tvätt och sen tar vi backen. Här har vi backen. Starten har ni där nere. I den där böjda, uppblåsbara saken. Så är det ganska brant upp för här. Först asfalt en 30 meter. Sen går det på någon typ av grus här. Vi får se hur hårt det här håller sig. Men ja, det ser ut som asfalt men det är grus. Så svänger den en lång brant höger. Och där uppe kommer det bli en vänster som går upp på asfalt. Där nere stod jag förut och pratade. Och nu är vi uppe här där det går på asfalt. Och så är det en asfaltkurva här helt enkelt. Ser ut bara som en vanlig lång vänster. Men han nyper till lite så. Så att han är lite lurig. Och det är här som den liksom nyper till lite granna. Precis vid räcket där. Så att det kan det bli lite understyrt om man inte kommer in rätt. Den gäller att sätta för att få med sig farten upp. Och så sveper det iväg här. Lite höger. Men det är typ rakt. Sen där borta så är det några däcktravar. Där svänger det höger. Där hade vi första däcktraven. Här börjar den här. Här börjar det svänga höger. Och det är som en lång högergruskurva. Men det är det här som är lite knixigt nu då, lite knivigt att veta för att gruset är, ja, det är hårt, men här uppe i Åre Östersundstrakten så har det ju regnat en hel del, så jag vet inte hur hårt det är längre ner. Ska man satsa på slicks? Just nu sitter det slicks på bilen, eller ska man kräma på de här grusdäckena med en gång. Det beror lite grann på om den där solen kan titta fram lite så asfalten kanske blir. Om asfalten torkar upp lite så har jag ju lite vinning med slicksarna. Men det kan ju bli löst i det här gruset också så att vi får nog. Ja, det beror på vad det blir för väder i natt och hur det ser ut längre upp i banan. Men just nu är det fan. Just nu är det 50-50. Här kommer den där långa högern, grus. Fortfarande grus och så är det rakt. Och sen så
Där börjar på att svänga lite höger. Det kommer gå fort där borta. Fyran kommer nog vara i. Som en liten höjd här. Och sen så går det lite gärna neråt. Och så svänger det vänster och lite snett uppåt. Så där kan man nog, man kan hålla i ganska bra där borta. Här står vi på den där höjden på kurvan. Och så fortsätter det uppåt. Så blir det lite rakt där. Och längst där borta där. Där borta så är det en däcktrave. Och där så svänger det lite skarpare vänster. Ja, nu har de hittat ljudvolymen också på högtalarsystemet. Så jag hoppas ni hör mig. Ja. Nu kanske jag är tyst en stund. Nej. Tyst då. Nej, ja. Jag får skrika. Ja, här går det upp i alla fall som sagt. Och sen vänster. Och så går det lite upp dit. Och så är det höger där borta. Ja, där nere hade vi den här skarpa grusvänstern. Sen upp hit. Och här är det ännu värre. För här är grus. Men det är som en... ja, det är en U-kurva, en hårnål om man ska säga. Här är det faktiskt övervägande om faktiskt att byta till grusdäck. Så just nu lutar det mot grus. Så går det uppåt. Sen planar det ut lite här och så är det en liten dalpa igen. Och sen upp där på andra sidan. Och precis uppe på toppen där så har jag för mig att man typ la i fyran när jag var här förra gången. Och så går det väldigt fort för då har jag för mig att det dyker ner där på andra sidan sen igen. Men vi är snart där så får ni se. Och här som sagt kommer man upp på en liten höjd. Så är vi precis på toppen på höjden här nu och sen så är det egentligen liten neråt. Eller i alla fall planar ut innan man går på asfalten där. Och här är det lite smålurigt för man kommer i full kareta. Och här någonstans där vi är nu så ska man börja på att bromsa in för det där. Men det svänger fortfarande. Så det gäller ju att inte liksom komma in och bromsa sig ner där. Utan vi ska räta upp bilen och så ska vi... och sen svänga. Annars hamnar man där och det ser ut så här. Men det ska vi inte göra den här gången. Det var 2019 det. Nu har vi lärt oss att köra bil lite bättre. Pippa, pippa. Den här asfalten är som en U-kurva. Men asfalten tar slut redan där. Så att utgången är på grus. Asfalten tar slut på grus. Och sen upp. Och där uppe så nyper det till en höger. Och är uppe i den här skarpa högern och så är det också asfalt. Ni ser ju den torkar faktiskt till lite grann. Ja, det är synd att man inte kan se sig omkring när man kör. Det är ju ganska fina views. Där nere hade vi asfalt högern. Så upp och sen svänger det faktiskt höger en gång till. Och sen upp hit. Och mål! Fotosallen är i och för sig 2 meter bakom mål. Så vi får väl hålla i och hålla ut lite längre. Ja, 1700 meter. 130 meter stigning. Så att det är... ja, det är rejält. Det är en ordentlig backe. Jag har gått banan och jag har besiktat bilen. Allt är klart. Däremot så tror jag faktiskt att vi ska skippa de här slicksarna. Jag brukar byta till sådana. Inför träningsåk preparerande. Och då går vi till min lilla checklist. Ja, jo, ja, så här kan det vara. Gäller att ha mycket lister och grejer. Och så bockar man av så känns det bättre. Behöver man inte vara så nervös. Så vad har vi gjort då? Det kan ju börja med att vi har bytt hjul inför träning. Yes. Nej, där ska vi vara pang, klart. Och då har vi faktiskt dragit åt.
Så här jobbar jag. Jag gör mina grejer och så bockar jag av, så missar jag ingenting. Ombytt och klar. Redo för träningsåk nummer ett. Det går att tjuvkika lite på starten här bara. Träningen genomförd. Tog mig upp på en hyfsad tid i alla fall. Vart en tredje plats. 0-61 efter ledande Filip Martinsson. Så då får man väl känna att då är vi ju, då är vi med i pacen i alla fall. Inte sekunder efter. Så nu ska jag se över bilen lite. Sen är det antingen slänga på de bra bakdäcken här, för nu körde jag på någon så här träningsskitdäck, så jag hade inte riktigt bra fäste, men antingen bra grusdäck eller vänta lite och se om solen torkar upp så att det är slicks. Så jag tror jag avvaktar lite, men ja, den här älgen kommer nog vara en fråga om däckstrategi eventuellt. Jag ser över allting och så preppar jag både fräscha bra grusdäck och slicks, och så väntar vi in i det sista och ser vad som händer.
käpprätt åt helvete. Åk ett här nu på lördagen. Katastrof. Jag har väl hyfsat med upp till mellantiden, en tredje tid där. Men sen så bromsade jag på mig alldeles för hårt i en kurva, så det gick ner, det gick jättelångsamt, missbedömde den. I målskjutsen där så fick jag fram att det svängde, så jag svängde för tidigt. Så fick ta lite omtag där, tiondelarna, sekunderna bara rasar iväg. Så en femte tid då. Så nu är det bara innerligt hoppas att det inte blir någon regn den här gången heller då, så att jag kan göra en liten förbättring till nästa åk, för annars är det tokkatastrof helt enkelt för SM. Ja, vi hoppas på det bästa. Det blev lite radiotystnad där från mig. Efter sista åket igår så gick jag och gömde mig i bussen. Och här blev jag kvar. Lördagen gick inte alls som jag hade tänkt mig. Det var inte alls bra att bli fyra som jag blev. Jag missade tredjeplatsen med 200 delar. Och allt beror väl i stort sett på att jag bytte inte till slicks som de andra gjorde. Jag var liksom mentalt inställd på att grusdäck fungerar. Byter jag till slicks så vet jag inte riktigt hur bilen kommer fungera. Så jag valde att fortsätta och det gick ganska bra ändå. Tyvärr så gjorde jag en liten miss i starten där då, så han gick i källaren så jag fick kicka på kopplingen. Där försvann det säkert 200 delar. Och sen så fadade däckerna ur, de blev alldeles för varma. Så att det var lite driftingtävling. Och så mot slutet där på asfalten. Så när bilen gick i källaren där, då gick jag också i källaren. Ja, det är lite svajigt nu, jag humör. Men nu är det söndag, vad är de säger? Ny dag, nya möjligheter. Jag har bestämt mig nu att jag kommer starta dagen på slicks. Oavsett vad det är för väder, så att jag känner in bilen på det. Och sen regnar det sen så byter jag bara tillbaka till grus. Då vet jag hur det funkar redan. Och blir det torrare så kan jag fortsätta på slicks. Det är planen just nu då. Ska vi se, vad är klockan? Ja, det är strax dags för förarsammanträde på söndagen här. Så vi går på det. Och sen så gör vi oss redo för träning helt enkelt. Simon Olsson, Tom Bäckman, Benka. Då har slicksen åkt på. Och det är dags för träningsåket på söndagen. Vi ser hur det känns med slicks. Det är lite disigt och mulet, men det får gå. Vi ska känna in det här nu. Avverkat träningsåk nummer ett på söndagen på slicks, som ni såg att jag sätter på. Alltså det betta förvånansvärt bra. Nu när det inte var så mycket på spel så kändes det helt okej att köra upp. Det var ingen dundertid, en fjärde tid. Men som sagt, det var ju träningsåk och jag har ju inte kört på slicks på hela helgen, så att jag visste ju inte riktigt exakt hur det skulle te sig, så att jag får vara nöjd med. Inte så långt upp till pallplats heller, så att ja, men överlag lite bättre känsla än vad jag avslutade med igår. Då var jag ingen nöjd. Men nu känns det lite bättre. Så nu är det lite lunchpaus.
Sen så drar tävlingsomgång nummer 1 igång. Tävlingsåk 1 på söndagen avklarat. Inte alls ett cleant run. Sladdade lite väl mycket på något ställe. Försökte mig på ett nytt spår. Det var ingen höjdare. Körde på en däcktrave så att jag trodde ett tag att jag hade punktering. Har inte varit ute och kollat än så vi får väl se. Men en tredje tid. Och det satt riktigt bra. Körde nästan 2 sekunder snabbare än förra åket. Så att nu börjar jag på att få upp lite tempo. Tredje plats. Ja. Det börjar på att likna någonting. Det känns bra. Nu ska jag ta ett varv runt bilen här och kika så att allt ser ok ut. Och sen är det finalåk nummer 2 om ett tag. Då syns vi.
har vi kommit till supernationella klassen. Tredje plats, Henrik Jansson, Karlstad Motor Club, BMW M3. Andra plats, Peter Karlsson, Ljusdals MS. Och så har vi då sen på första plats Filip Martinsson, Orust Bilsportklubb. Och så tar vi en stor applåd för hela gänget här. Inbjudningsklass rallybilar Appendix K. Yes! En tredje plats idag. Satt riktigt, riktigt fint den. Hade såklart kunnat gått bättre, men jag får vara nöjd i alla fall. Tredje platsen är jag nöjd med. Däremot så hade jag faktiskt kunnat plocka på mig lite mer poäng. Dels då försöka... Hade det varit bra om jag haft en tredje plats även i igår på lördagen. Men den missade jag med 0,02. Ja, det var tråkigt. Idag så var jag 0,5 ifrån att sätta snabbaste tiden i andra omgången. Och då hade jag fått en bonuspoäng. Så två förlorade poäng kan man väl säga. Ja, och därför ligger jag även så många poäng efter i totalen i SM då. Så det var lite synd. Nu blir det till att se över grejerna. Köpa nya grusdäck. De fejdade och brann upp. Och sen åker vi till Lima i slutet på september. Och då är det... Öka eller bryt. Jag ska ha poäng, jag ska vinna hela jävla skiten. Så att... vi laddar om! Ja. Äntligen hemma. Home sweet home. Vad blev den då? 7:07. Så ja, en liten nätt hemåt-tripp på 8,5 timme. Stannat för att köpa med mig lite mat och lite godis på vägen och tankat. Annars har det varit konstant körning. Men det är skönt att komma hem också. Och en sak till. Innan jag tackar för att ni tittar så får ni gärna trycka på tummen upp och prenumerera på kanalen. Så skulle jag bli jättetacksam för det. Tills nästa gång jag hittar på något dumt så får ni ha det så gött. Hej då! Och just det. Tack för att ni tittar. Syns!